Start igen, 30 sekunder, skylten är öppen. Nej, jag tror han var så för långt fram bara. Aj! Titt, de bet mig i benen. Går vi igen då? Pontus Jakobsson Nyköping som har 10 poäng som är ledningen. Pontus Jakobsson Nyköping för Robin Hagberg på andra plats. Ska vi se när han kommer ner för backen om det är samma ordningsföljd då. Pontus Jakobsson har 10 poäng efter 2 gånger. Ska plocka sin första 7 här mot ro. Rycker ifrån där fram i ledningen Göran Pontus Jakobsson. Andra platsen har vi nu 112, Jimmy Kavarka som är damm och flytt meter under dagen. Trea Robin Hagberg. Fjärde har vi Pontus Springer. Samma 109 Andreas Holmberg och sista har vi då satt nummer 108 Therese Johansson. Det är fortfarande inledningen Pontus Jakobsson, SM på Nyköping. Nej. Jo, det är visst passande. Det är Jimmy Kuja, Pösel och Teddy Kåresi. Vi har på andra platsen. Fortfarande på tredje då, Robin Hagberg har en ingående klubb med 7.40 på. Fjärde har vi alltjämt Andreas Hagberg. Med sin golf då. Och sist har vi då startat med 108 Therese Johansson. Sist har vi fått springer. Han rullat med Volvo där borta, så det är nästan då.